För det är 231 bestämde största och minsta värdet som funktionen m är lika med, jag skriver där uppe, m är lika med 2x och därmed y antar i det området som bestäms av systemet. Okej, okay. Så har vi, kan vi titta här, x är därmed 3y är lika med 6, x är därmed y är lika med 4. Så om vi sätter här den så har jag 2i är lika med 2. Så i är lika med 1. Så har jag x plus i är lika med 4. X plus 1 är lika med 4. Minus 1 där, minus 1. Så har jag x är lika med 3. Så en hörn så har jag m med 3 och 1. Vi ska räkna den sen. Mm. Så tittar vi på när x är 0, det är också det. Så när x är lika med 0, då har vi x plus, ja men det är 0 och 0 där nu då. Ja just det. Så min nu då, jag behöver inte det. Det blir 0 och 0. Så m och 0 och 0. Så har vi nu då 2 multiplicerar med x är 3 och därmed 1. Så har jag 7. Och här är det 0. Bestäm det största och det minsta. När finns det mer? Kan man tänka sig. Hur skulle den se ut? Ska vi se hur skulle den se ut? Jag ska bara ta fram koordinatsystem. Om vi kallar den här för 1 och 2. Så ska vi titta. Så har vi x. X och y. Okej. Okay. Nej. Ja. X och y då. Man säger så. Så när x är 0. Så har vi x plus 3y är lika med 6. Så när x är 0, då är det y är 2. Därför dividerar med 2, 3. Så 6 dividerar med 3 är 2. Så när y är 0, så 6 är, x är 6. Så 0 och 2, där är den. Och 6 och 0, där är den. Så den här som vi pratar om. Och det ska vara under, ja. Och den andra har vi x plus y är lika med 4. Så har vi när x och y. När x är 0. X är 0, y är 4. När y är 0. Där x är det 4. Så 4 där. Och 4 där. Så. Och det skulle vi ta 3 och 1. Där punkten 3 och 1. Och den här punkten är 4 och 0. Och den punkten 2 och, nej, 0 och 2 skulle vi använda också. Och sen 0 och 0. Då har vi 3 och 1 och 0 och 0. Så har vi 2 till. M när det är 0 och 2. Den här som vi använder ju. Den här. Alla dessa områden. Okej. Okay. Jag vet inte vilken penna. Okej. Okay. Så har vi 2 multiplicerar 0. Och därmed 2. Alltså y är 2. Så har vi 2. När det är 4 och 0. Så har vi 2 multiplicerar med 4. Och därmed 0. Så har vi 8. Så största är den. 8. Minsta är 0.